Välkommen till kvällens Kalla fakta. Hit till Refugees Welcome i Stockholm kommer flyktingar som söker hjälp i Sverige där de borde kunna känna sig trygga. Men här får vi höra historier från ett asylboende i Dalarna. Historier som Migrationsverket försöker tysta ner. Och allt börjar i december förra året när Ayuda från Irak börjar berätta. جينا نركض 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 شفنا شيء يتحرك هيجي واقع بالقاع وهيك شيء يتحرك هنا اي ساحبيها ساحبيها هيك وشامريها هنا شادين حلقها ايمن مو هنا لقينا ايمن انا هنا هنا بس هير هنا لقيناها مو شفناها مو هنا كانت دايخه دايخه فاقده الوعي شنو كان حلقها مسدود كان حلقها مسدود وعيونها عيونها مسدوده كمان اي وبعدين قردت اشيلها مو ما قدرت اشيلها ما كان Vi är på Trängslets asylboende i norra Dalarna. Här har en tonårstjej misshandlats av okända män. Hon blev attackerad bakifrån, slagen i huvudet och dragen ner för trappen och vidare mot skogen där misshandeln fortsatte. Det är nog sån hästa tobet ani. Men känns på mustafa yani kan بعد هجروحي ما طيبانه صور هالدكتور. بس جراني بالقاع. ما كانت القاع مو نظيفة بيها مال أشجار هذا يعني جرح يعني إذا لمس الجسم فمن جروني بي أتصور إذا يتجرحت هنا أنا ما أحس أكو أمان يعني حتى أني أخاف يعني للطبيب أني معتمدة للمسواق أني للحمام أوديهم أني يعني خوف عليهم صاير عندي يعني خوف عليهم وهم هم خايفين جيراننا هي نازلة للغسالات الجوة تحت تغسل الملابس وعلى أساس أنه متعرض لها رجل فأني صارت عندي خوفة صراحة يعني هاي فهاي الملابس يعني ما منزلتها الحدث وسخة انتظر ابني يرجع من الشوبينج حتى ينزل جوة ايه ماكو كل من ساد الباب على حاله وما حد يدري بالله كل شيء ما نعرف واحد ما يعرف بس انت يعني تطبين علينا ما نعرف واحد Aya vet inte vilka som misshandlade henne eftersom hon attackerades bakifrån. De bor på ett av våra största asylboenden. I rummen väntar över 500 personer på uppehållstillstånd och att få börja ett liv i Sverige. De flesta kommer att få vänta här i runt 2 år på besked. I samma korridor som Aya bor Najis med sin son Josef. Najis från Irak har inte sett sina systrar på flera år. Efter 3 år på flykt kom hon med sin 5-årige son till Trängslet i november förra året. Redan från början berättade flera ensamstående kvinnor för henne att de utsatts för våld här. Och de varnade henne att gå ensam. Me also if I go to the shore, I feel fear. I need someone to wait me outside. Because we see always fighting and the crazy man is shouting like this. And there's some woman they speak there's someone look to her and someone touch her.
always we hear this. That make me fear. Och det är tydligt. När vi rör oss på området är det männen vi ser. Kvinnorna håller sig på sina rum. I'm just curious because now what I see, there are only men here. And outside it's children or men. Yeah. Why? No, I'm sure بس زلم وين النسوان. Could speak problem for the women if you go outside. Even me, I have my wife. I cannot let her go to restaurant alone. Oh really? Yeah. She want to go bathroom. I have to send her. Unfair. Go with her. You have to go with her. Yeah, to the bathroom, exactly. If she wants to go. I saw a lot. But what about? Have you seen that? There is no respect for women. No, yeah. No. Yes. Yes, very, very, very. Why are they a target here? Why don't you show that respect for them here? Well, كل هي طبعا لازم ما تشمل العالم كلها. أكو ناس زينة، أكو ناس مو زينة. هي مختلط من جميع الجنسيات. هون مكان مغلق. Yeah, it's a closed place. قريب على isolated. منعزل عن العالم يعتبر. Isolated. We can't see anyone here. وفي كتير هون. هلا بالعربي يعني الشباب عزابية هو. De bor i en före detta militäranläggning som Migrationsverket hyrt in sig i. Det är 3 mil från närmsta tätort. Runt de 2 kasernbyggnaderna sträcker sig en stor skog. Våldsbrotten mot kvinnorna handlar om misshandel och sexuella ofredanden. Bara i december har 2 brott mot flickor på Trängslet polisanmälts. De berättar för oss att de inte tas på allvar av Migrationsverkets personal. Och eftersom kvinnorna och flickorna inte får något skydd stänger de in sig. När vi träffar Migrationsverkets personal första gången är det februari och Trängslet har varit öppet i 4 månader. Jag undrar över det jag fått veta om Majas och de andra kvinnornas utsatta situation. Ja, jag brukar säga så att varför är det konstigt att 540 människor ska vara sams när man inte är det i en liten by till exempel där det bor 50 personer? Det är ju intriger mellan svenskar som bor i en by och bott där i 100 år. Så är det väl i städer eller mellan grannar och allting. Så jag förstår inte riktigt det där att folk tror att bara för att man bor här i Trängslet så måste man vara absolut vänner. Om man jämför mot media så känns det ju mycket lugnare än vad det är liksom, det är inga större händelser än så det jag säger. Jag är inte dugg rädd att gå här. Jag skulle vara mycket räddare att gå i Stockholm på tunnelbanan än vad jag är att gå ut här. Det är ju inga farliga människor heller. Jag har hört att vissa kvinnor, det finns kvinnor som är rädda och stänger in sig och så. Vad har ni för erfarenhet av det eller bild av det? Jag har ingen erfarenhet av det. Det är ingen som du vet som stänger in sig? Eller så. Det är det inte. Så den här rädslan som kvinnor kan ha här, det är ingenting som ni känner igen bilderna av? Nej. Det kan väl kvinnor göra överallt. Vilket hem som helst. Alltså får vi något på vårt bord så hjälper vi till. Men vi kan ju inte springa och leta saker. Och här har det inte varit någonting som ni har upplevt? Hur menar du då? Utsattheten mot kvinnor. Jag förstår inte riktigt. Att kvinnor känner sig utsatta här? Alltså det händer väl. Det händer väl överallt i samhället. Och vad gör ni då då? Ja, det beror ju på från fall till fall. Är det någonting man ser? Nej. Jag har aldrig sett någonting. Migrationsverket säger sig inte se att kvinnor utsätts för hot och våld på boendet. Och samtidigt berättar många av de boende för oss om just våld och sexuella ofredanden.
Jag undrar hur de här bilderna går ihop. Vad är det som stämmer egentligen? Nu drar vi till Mora lasarett då. Så jag försöker hitta den här läkaren som har behandlat Aya. Se om vi hittar honom. Och i alla fall läsa hennes journal då. Se vad som står där. Vi får se om vi får lite mer klarhet i det. Aya hamnade på Mora lasarett efter misshandeln. Kanske vet någon här vad som hänt och om trängslet är en farlig plats för Aya. Vi får ut hennes journal. Här är det ju sjuksköterskan Jonas Eriksson. Han skriver ju att de rådande omständigheterna är mycket allvarliga då ett barn har råkat illa ut. Jag kom i morgonen där den 31 som ansvarig sköterska på vår intagningsavdelning. Vi letar upp Jonas Eriksson och han minns Aya väl och att han ringde Migrationsverket flera gånger för att hjälpa henne ifrån trängslet. Har man varit utsatt för våld i hemmiljö, då är det direkt olämpligt och då ska man inte komma tillbaka till hemmiljön. Det var ju mitt mål. Att hjälpa henne därifrån, för det var hennes önskan. Hon var orolig och rädd för sin levnadssituation. Och i min yrkesroll så var jag ju fortfarande orolig för Aya. Och försökte med de medel jag har kunna få henne därifrån. Men trots flera försök från sjukhuset tyckte inte Migrationsverket att det var nödvändigt. Aya blev kvar på trängslet där hon riskerar att träffa sina förövare igen. Nej. قعدت بالمستشفى هم حكى وياي الدكتور وقال لي انه خطر علشان ما اقدر ارجعش للكم رجعت ما لقيت شيء ما لقيت اي يعني ما لقيت امن يعني ما كان عندي حل غير انه اقعد بالغرفه ماكو غير حل انه احمي نفسي منهم لكن هو فاست بوندت Hon hade fått gömma sig i sitt rum, vågade inte ta sig ut från sitt rum. Och för oss var det väldigt förvirrande. Hur kan det ha skett utan att någon tar tag i det? I en barack på parkeringen utanför Stockholms central driver Tina Morad frivilligorganisationen Refugees Welcome. Hon har just fått höra om Ayas situation och ringer Migrationsverket. Den här tajkade min sambo. Vad sa du en gång till? För den... Fejkade misshandeln. Fejkade? De gick ut, ja. Här på frivilligorganisationen Refugees Welcome har Tina Morad just fått höra om misshandeln av Aya på asylboendet Trängslet. Aya har berättat att hon inte får skydd av Migrationsverkets personal. Ja, hej Tina. Hej. Det var Kristina från Migrationsverket i Älvdalen. Hej Kristina. Tina Morad ringer upp enhetschefen Kristina Palmryd Karlsson på Migrationsverket. Situationen blev ju väldigt besvärlig förra måndagen. Men efter det så har det ju inte varit någonting. Förutom den här fejkade misshandeln som polisen då utredde. Vad sa du en gång till? För den... Fejkade misshandeln. Fejkade? De gick ut, ja. Vad menar du med fejkade misshandeln? Jo, det fanns ingen sanning i det, för hon har inte blivit misshandlad. Den flickan? Mm. Hur kan du bedöma att det här är fejkat när det är en tonårig flicka? Jag såg flickan, jag var med på polisförhöret. Mm. Jag har fått information från lasarettet att det enda skador som fanns på flickan det var de här... ristningarna på armen. Mm-hmm. Och vem har utfört dem? Ja, om det är hon eller mamman kan jag inte svara på. Hur vet du att det är hon eller mamman? Därför att det skedde mitt på dagen. Man hittade henne mitt på planen. Hur skulle någon kunna
har gjort det utan att någon annan har kunnat peka ut vilka det var. Migrationsverket säger alltså att Aya ljuger. Att det inte finns någonting som pekar på att misshandeln ägt rum. Jag ringer upp den polis i Mora som lett utredningen av Ayas misshandel. Är det här någon teori som ni har jobbat efter eller som ni har på något vis har, som ni tror? Nej, det är det inte. Det finns ingenting i det materialet som pekar åt det hållet. Men vem skulle ha sagt det här då? Någon arbetare? Någon chef där som sa att det skedde mitt på dagen och att det inte fanns någon i närheten som har vittnat om att det skedde. Så därför måste det vara antingen hon eller hennes mamma som har gjort det på henne. Ja, det är deras egna slutsats. De får spekulera bäst de vill. Va? Men det är ingenting sånt som jag tagit fram inte. Polisen har alltså aldrig haft anledning att tro att Aya ljuger. Det är brist på vittnen som gör att man lägger ner utredningen. Migrationsverket säger att trängslet är en säker plats för kvinnor. Och alla i personalen verkar ha samma uppfattning. Men så träffar vi Diyar. Så jag ska sluta 29 februari, det sista dagen. Det sista dagen här? Ja. Jaha, ja. Varför då? Du ska ändå sluta. De säger att de känner inte igen den här bilden att kvinnor känner sig osäkra och utsatta här. Och då är det många som stänger in sig. Ja, de är stängda dörr till exempel. Ja, det är sant. Det är sant. Det finns alltså de i personalen som bekräftar kvinnornas utsatthet. Vi kommer få anledning att träffa Diyar igen. Time for workout? No. Han brukar träna. Jo, jag vet. Han springer som en fotbollsspelare, så jag tror att han är en sport. Hello. Remember your card? Ja. När kom du ut första gången? Det var 84. Så fick jag vara här 12 år. Jag läste gymnasieskolan här. Jaha, gjorde du det? Mm. Var då någonstans? I Trollhättan. Jaha. På vårdlinjen. Ja. Vårdgymnasiet. Jag har jobbat på flera sjukhus för gamla människor. Trivdes du bra eller? Mm. Men jag var tvungen från min mamma och åkte tillbaka. Jaha. Jag vet inte om jag får bara kvar här. Nej. Du har inte fått uppehållstillstånden? Nej, jag har inte fått någon beslut. Jag ska åka till Sena. Han har väldigt ont i öronen. Ja, så är det så? Ja, han har tagit tid till honom på vårdcentralen i Sena. Vi tar inte frihet här. Nej, ingen frihet? Nej. För jag har hört att det har varit, kanske det kan vara våld mot kvinnor eller... De har gjort det. De har gjort det. Mot dig? Nej, inte mot mig, men flera tjejer. Vad har de gjort då? Ja, de... När vi går till källaren och tvättar kläder och... De gör inte bra saker. Är det så att de våldtar dem eller är det så att de blir sexuellt ofredade dem? Förstår du? Jag kan inte se på tv. Nej. Hej, hej. Det är skamfyllt för många av kvinnorna att ens prata om sexualbrott. It's better push. Because all the time they maybe her his relative is coming to us not to make a problem. Najis som kom till trängslet som ensamstående
berättar att på de 3 veckor vi varit borta har 4 kvinnor berättat för henne att de antastats eller utsatts för våld men inte vågat anmäla då de pressats av männen. I'm before I do this. Really? Yes. His room is in front of my room. On the opposite side. Yes. All the time he coming, all the time he knocked my door. At night he knocked my door. At night. I not open. I hate this. So I told the immigration about him. Then he bring his friend, all his friend, not go to the immigration. Told him it's okay, the man, because this is a problem for him. It's he refuge here. Det har blivit mars. Under den tiden vi varit borta ska förutom de 4 kvinnorna som inte vågat anmäla ytterligare en kvinna misshandlats. Den här gången skedde det i duschrummet. 2 andra kvinnor ska ha blivit dödshotade för att de är ogifta. De här händelserna utreds nu av polis. So a lot of things are happening here, like bad things. Still. Yes. It is still the same. Same situation. It's very bad. Yeah. There is no summer here. In three months. I wish that. But when I see this, it's never there is a summer here. It's hard to imagine. Yes. Går ni i skolan här eller? Har ni rast? Nu. Rast är nur. Nur rast är. Istirah. Ja. 15 minuter i skolan. Klockan 9:30. 12:30. Kul. Ja, kör då. جابوا حوائر بعد كثيرة بالكم هاي صار 3 مرات من رحتوا لحد ما جيتوا 3 مرات جابوا 2 باصات متروسة كلها عوائل وشباب أحس ماكو أمل إنه نطلع منه ماكو أمل نشوف الحياة. أنت شو ملكتين بيها؟ يا أمي شو؟ من سمح لك؟ شنو؟ نطيش الفواكه كلها نطيش؟ نطيش الفواكه كلها قومي يلا خلدا نقرأ يلا باكر عن ما تقبل تكتب على الواجب. أنتي معليش أنتي معليش أنتي شادر بيا روحي ما أنت ولا أشوفك طيب يلا أكسل أكسل شتف أكس أكسل أكسل أرم ما شنو أرم بوجة أرم بوجة زين ها شنو الاسي هاي طالبة ماما كافي على الحبابة Så igår när jag åkte hem härifrån så var vad klockan då? 6 kanske. Någonting sånt. Då kom det en polisbil. Den andra den kom hit eller? Ja. Var det någonting igår? Det har just skett ett våldtäktsförsök på boendet och polisen har varit här. Kvinnan säger att hon var i tvättstugan när en man plötsligt dök upp. Han höll fast henne och drog ner hennes byxor och trosor. När vi pratar med personalen vet vi ännu inte vad som hänt. Och därför frågar jag gruppledaren David Rytter om det. Nej, en liten incident. Vad var det som hände då? Nej.
ett litet ofredande. Eller ett ofredande. Men det är ju polisens jobb. Ja. Vad ofredande, vad var det då? Nej, det kan jag inte säga. Mm. Men du kommer aldrig ifrån små saker i en stora grupper med människor. Ja. Så är det. Var det en småsak då eller? Nej, alltså det är väl allvarligt. Liksom inget upplopp liksom. Utan mer på ett personligt plan liksom. En person som gör någonting. Mm. Och är det löst nu eller? Ja, det är väl upp till polisen. Direkt efter samtalet söker David Rytter upp oss på parkeringen utanför. Fotografen Lovisa låter kameran rulla. Nej, jag tänkte bara... Ni får inte vara med imorgon. Okej, på det där mötet. Okej, finns det något liknande möte vi kan vara med på? Nej, vi får inte liksom vara här uppe hos oss. Inte alls hos er? Nej, ni ska väl inte ha någon reportage om oss? Vi ska ha om boendet och ni ingår. Ja, men ni kan inte springa runt och intervjua oss hit och dit. Vad är anledningen till det? Nej, men för att de vill inte det, Migrationsverket. Vi får inte längre prata med personalen om vad som pågår. Men det är som vi träffade tidigare har sagt upp sig från trängslet. Han kanske kan berätta för oss om varför personalen inte skyddar kvinnorna som utsätts för våldsbrott. I natt kom beskedet att Beatles-producenten George Martin är död. Stefan Wermelin, musikjournalist på Sveriges Radio, säger... Hallå? Ja, hej Dia. Det här är Camilla från TV4. Vi träffades i trängslet förut. Ja, hej Camilla. Hej. Diar vill gärna träffa oss och vi åker de 13 milen till Leksand där han bor. När vi träffade senast var han kritisk till hur boendet sköttes. Och nu när han slutat kan han berätta mer. De sagt till mig att prata inte med TV4 och säg ingenting med TV4 och prata inte med dem. Och det finns massa dåliga grejer som de gömmer. Så om kvinnor har kommit och sagt att de har blivit hotade eller utsatta för någonting, så vad har responsen varit då? Vi gör ingenting. Hej då. På asylboendet Trängslet som drivs av Migrationsverket har det skett flera våldsbrott mot kvinnor och flickor. De som vänt sig till personalen har blivit avfärdade eller anklagade för att ljuga. När vi vill ställa frågor om det här får vi inte längre prata med personalen. Destinationen ligger till vänster. Nu ska vi träffa Diar som just sagt upp sig från Trängslet. När vi var i Trängslet senast då pratade chefen med er. Ja. Vad var det han sa då och vad sa den här enhetschefen? Han sa att vi måste inte prata med journalister och tv och kanalen. Och hon ringde nästan varje timme för att inte prata med dem. Ni fick inte prata med oss? Varför då? För att de är rädd att vi säger sanningen eller vi säger någonting... Vi säger lite ord så för att folk vet att situationen i Trängslet inte är så mycket bra. Så om kvinnor har kommit och sagt att de har blivit hotade eller utsatta för någonting, så vad har responsen varit då? Vi gör ingenting. Hej då. Ja. Har de sagt varför ni inte ska göra något? De säger varför. När jag säger till andra, de säger... Ja, de ljuger. Det är helt enkelt. Har de sagt så? Att de här kvinnorna ljuger? Ja, från chefen till vanlig personalen. Jag har fått kallat att de inte är sanningen. Jag har sett magala och nas. Jag har sett att immigration har skickat dem. Jag har sett att de har skickat dem. Det är en tidig vårkväll på Trängslet och Aya är som vanligt på sitt rum.
Vi har tagit med oss sjukhusbilderna som togs efter misshandeln. Bolla chefina. Han var träffen Ali. Och vad säger de om det här att en kvinna på Migrationsverket som säger att det här har hon nog gjort mot sig själv eller? Aja, du ser ledsen ut. شو هالسريعة يعني هناك هم ضغطوا علي وحشي وحشي وماكو فايدة موجودة ويا هاي الناس هي مشاكل إش كبرى إش قد هي ناصر ما حد يحكي عندهم عادي. Men tror du de kan hålla ut då? För att det är ju bara en begränsad tid som man är här. Man kommer ju inte vara här i 5 år utan i max 2 år. Och sen... Ja, men det är mycket 2 år. Det är också mycket. Sover gott? Nej, han bara snarkar. Jag sover varje dag. God morgon. Han bara sover. Han bodde i kområden med drasset. Det är särskilt robot. Kolla Johan Rahau. Annars är det ofta såna udda arter som kommer hit att de är... Vi har varit här till och från under ett halvår och möts med respekt från både kvinnor och män. Det är några få som utför våldsbrott, men Migrationsverkets ovilja att skydda kvinnorna har gjort situationen outhärdlig för många. Aja måste bo kvar bland sina misstänkta förövare. Kvinnan som utsatts för våldtäktsförsöket tvingas varje dag se den man hon pekat ut. Det finns de som till och med sett sig tvungna att fly från trängslet. يعني ما اعرف مجنونة يعني ايش اسوي يعني ما انا ما ذنبها مو هي الطفلة يعني بس ما عرفت يعني بذاك الوقت شو اسوي اصيح اقتل يعني انهاريت كلش يعني كلش. Intisar kan berätta om ytterligare ett sexuellt övergrepp. Hennes 10-åriga dotter lurades in på ett rum av en man som la sig på henne och tog på henne. Kinnit khaife. Nav. Han kunde ta ejet. ما حد مكان هنا فتحت الباب وطلعت هواية شفته حسيت راح ياخذني هم راح يروح يسوي المرت اللغ هاي كل يومية بالليل افكر من هو سوالي هيجي ما سوالي شيء يعني قلت لهم نقلوني انا من هذا المكان انا ما اريد اني لا اني ولا بنتي حتى هي قالت لهم يعني يتهم أنا ما أريد أبقى هنا أنا خطر علي وما أقدر وراي 10 أيام جت هي نفس هل قالت ما نقدر ننقلكم غير مكان. Familjen såg ingen annan utväg än att själva ta sig ifrån trängslet. Hej Göran, mitt namn är Tina Morad. Jag ringer dig från Refugees Welcome Stockholm. Vi är tillbaka i Refugees Welcomes barack vid Stockholm central. Det var hit familjen flydde med sin 10-åriga dotter. Tina Morad ringer upp polisen i Dalarna för att fråga varför inte Aja, den 10-åriga flickan och de andra kvinnorna skyddas. Säkerhet, för att just nu är det så att det är pågående misshandel och det är pågående hot. Det är inte dåtida, utan det är dagsläget.
Vi kan inte ta något ansvar för var de ska bo och så vidare. Men om de, är, om de känner sig hotade? Vi kan gå in med resurser när det är akut. Annars är det Migrationsverkets ansvar att se till att de har det bra, de som bor där. Ja, det är fruktansvärt hur man gör mot varandra. Ja, det är fruktansvärt. Det håller jag med om. Men frågan är nu, hur ställer sig Migrationsverket inför det här? Ja, anmäler till polisen och så får polisen utreda vilka personer det är som springer omkring och hotar på. Det är ju den vägen vi måste ta det. Vi kan ju inte göra något. Polisen menar att det här är ert ansvar, att skydda de människorna på boendet. Nej, vi har inget ansvar att skydda människor. Så vem skyddar dem nu om de vill återvända? För de vill inte göra det längre. Och det är väldigt fullt förståeligt att de inte vill det. Lyssna på mig nu. Kan du lyssna på mig nu? Absolut. De har sin plats uppe på Trängstedt boende i Älvdalen. Och vill de få tag så är de välkomna. Migrationsverket har i sitt uppdrag ett stort ansvar att säkerställa en trygg och säker miljö för de boende. Men i trängslet tror chefer och personal alltså inte på de utsatta kvinnorna och menar att det inte är deras sak att skydda dem. Vi frågar sektionschefen som är ytterst ansvarig för trängslet om personalens bemötande. Jag har pratat med henne men hon har inte uttryckt att hon har sagt på det sättet. Den här fejkade min sambo. Fejkade? Ja. Gruppledaren på trängslet kallar ett våldtäktsförsök för ett litet ofredande. Enhetschefen säger att en tonårsflicka ljuger när hon söker hjälp efter att ha blivit misshandlad. En familj får ingen hjälp när deras 10-åriga dotter blir sexuellt utnyttjad. Kvinnor som larmar om våldtäktsförsök och dödshot tvingas bo kvar på trängslet med de utpekade männen. Vi träffar den ansvarige chefen på Migrationsverket. Menar den ansvariga enhetschefen, Kristina Palmryd, att misshandeln som Aja utsattes för var fejk och att hon gjorde det här på sig själv? Jag har pratat med henne, men hon har inte uttryckt att hon har sagt på det sättet. Då skulle jag vilja spela upp för dig vad Kristina säger angående den här misshandeln av Aja. Förutom den här fejkade misshandeln som polisen då utredde. Vad sa du en gång till? För den fejkade misshandeln. Fejkade? De gick ut, ja. Vad menar du med fejkade misshandeln? Jo, det fanns ingen sanning i det, för hon har inte blivit misshandlad. Ja, återigen, det är inte rätt att Migrationsverket uttalar sig i ett ärende på det här sättet. Och det man hör också det är att Kristina spekulerar i vad som kan ha hänt. Att Aja eller Ajas mamma, Ajats själv, har skadat henne och lurat er. Det är ju en jätteallvarlig anklagelse. Mm. Absolut. Och det här är ju information som inte jag har haft sedan tidigare. Jag har aldrig hört. Och det är inte så här jag har fått händelsen återbeskriven för mig heller. Men hur ska vi förstå det här? Varför tror ni inte på henne? Varför blir det så här? Ja, men då, nu vill du att jag ska säga någonting om Kristinas räkning. Och det har jag svårt att göra. Utan jag måste ju prata med henne först utifrån det här samtalet som var nytt för mig. Och så får vi ta det därifrån. Så du menar det här är en enskild medarbetare som gör så här? Det är en enskild medarbetare som är bandad och absolut. När vi var i trängslet i februari så skedde ett våldtäktsförsök. Mm. Jag frågade David Rytter om det. Mm. Och då svarade han så här. Vad var det som hände då? Ett litet ofredande, eller ett ofredande, men det är ju polisens jobb. Men du kommer aldrig ifrån små saker i en stora grupp med människor. Mm. En småsak som man inte kommer ifrån.
Så varför pratar Migrationsverket på det här viset om en kvinna som har blivit utsatt för ett våldtäktsförsök? Det är ytterst olämpligt att vi gör det. En orsak till att just han kan uttala sig så i det här fallet, det hänger ihop med att under hösten så kom det väldigt många människor till Sverige som sökte asyl, vilket ställde höga krav på oss som både myndighet och land att ordna väldigt många boenden på kort tid. Vi ökade personal, vi anställde många nya. Men vänta, det föranleder ju inte att man kallar ett våldtäktsförsök för en liten småsak. Nej, det gör det inte. Men vi hade väldigt mycket nyanställd personal. Och vi har ett ganska gediget introduktionspaket där vi pratar om hur man förhåller sig, hur man uttrycker sig. Måste man gå en kurs för att inte säga att ett våldtäktsförsök är en liten småsak man inte kommer ifrån? Nej, det kan jag hålla med dig om. Och återigen, det är beklagligt att han uttrycker sig på det här sättet. Just det här fallet visar ju på att vi har mycket att jobba att göra. Ja, man känner sig maktlös för att man vill ju så gärna hjälpa alla. Och de som är kvar där, det känns ju lite som att man har satt upp stora murar för att ingen ska upptäcka vad som pågår. Man känner sig maktlös. Just sit there with room. I can't see people, I can't speak people. I can't go to inside. Det är nu maj och Migrationsverket tror fortfarande inte att Aya har anledning att vara rädd och stänga in sig. Aya har börjat lära sig svenska och trots allt som hänt ser hon fram emot att börja ett liv i Sverige. Vad gör du om 10 år? I don't know. Bor du på Trängslet? No. Var? Stockholm. Bor du i Stockholm då? Ja. Yeah. Och vad gör du då? Vad heter du? Vad gör du? Journalist. Journalist. Vill du bli journalist? Ja. Jaha. Ja. Yeah. I want everything. Vill du ha allt? Spår. Perrong. Hjälm. Hjälm. Säg. Gud. Knäskydd. Lång limousin. Livbåt. Känner du till fler historier från svenska asylboenden så gå gärna in på vår Facebook-sida och berätta. Och där kan du även diskutera reportaget och ställa frågor till reportern Camilla Sidon och fotografen Lovisa Turesson. Nästa vecka handlar Kalla fakta om det här. Welcome to Iran, where we've just landed in Baghdad at Baghdad International Airport. Jag har rest hit utan varken inbokade intervjuer eller möten. Med mig har jag bara ett telefonnummer som förhoppningsvis ska ta mig vidare. Men för oss börjar inte den här historien på vägen mellan flygplatsen och Bagdads stad. Den börjar mer än ett år tidigare, i en förort i Sverige. Jag heter Nicke Nordmark och du får gärna mejla oss dina tips på kalla.fakta@tv4.se. Vi ses igen nästa vecka.